här med en helt ny deal för er. Nej fan, måste svära med. Action! Med stora hits som Klappa katt, Raggalax balle och I will always love you. Åh, vad är klockan? Det är deal-dags om du ringer. Fan! Action. Käften, Felix. Vad är klockan? Det är deal-dags om du ringer inom kommande 5 sekunderna. Det hann du inte, men hade du gjort det hade du fått Kitty på köpet. En simbisk katt, katten. Nej, fan. Ding dong, det är dags, köp! Fan. Vad tror du? Är det någon mer vi kan få in? Det här är Billy Meister och just blivit rövknullad, hej då! Så tittar ut jävligt mycket liksom. Här är Billy Meister och du har precis blivit rövknullad! Böj dig framåt, fitta! Det var ganska bra, var det? Det var fint det. Jag var rädd om alla grejer med mig. Om jag hade fått göra om vilket val i livet som helst så skulle jag välja bort att jag köpte den här skivan. Avdrogad katt. Den är verkligen hemsk. Jag vet inte vad. Okej. Ja. Amateurs. Nej, förlåt. Nej, jag kan inte, förlåt. Se, det är sånt som händer. Forskare vet fortfarande inte varför man fick, eller varför, hur AIDS kom till. Och jag tror att det är drogad katts skiva. Jag tror att det är så AIDS kom till. Jag tror helt ärligt att folk lyssnar på det här och att deras kroppar tillverkade AIDS. Det är så kom det till. På grund av den här skivan. Ärligt. Och någonting med att man åker tillbaka i tiden och dödar Hitler. Jag hade hellre åkt tillbaka i tiden och mördat drogat. Alltså, what? Alltså, vad menar du, va? Jag förstår verkligen vad du menar med det. Okej. Ska du kolla vid kameran, eller? Mm. Okej. Alla vet var de var någonstans när Palme mördades. Alla vet var de var någonstans när de hörde första drogat katt. Videolåten. Fan, det är. Alla vet var de var när Palme mördades. Och alla vet var de var någonstans när de hörde den första låten ur den här skivan. Det är någonting som etsar sig fast. Man kommer aldrig glömma det. Det är en cancersvulst på samhällets tarmvred. Blooper. Jag tror inte att vi kan få bort all ondska vi har i världen. Men jag tror att vi kan få bort den här skivan. Snälla. Så jag kan bli hel igen. Ja, det är de som regisserar, eller redigerar. Vi kan bara prata på hur mycket vi vill. Säg något kul bara. Acting. And the Oscar goes to... Köp inte denna skiva. Klappa katt. Klappa katt. Klappa. Nej, men om jag ska vara riktig, jag är inte så duktig på taskig. Det var order där från dig, Kevin, så jag tycker ett jävligt kul album. Jag sitter och dunkar det nu alltså. Väldigt kreativt. Väldigt kreativt och jag diggar det. Jag diggar det faktiskt. Så jag hoppas att det duger.